God morgon, god morgon, god morgon. Varmt välkommen ska du vara till vlogg nummer 6 av 7 denna vloggvecka. Ja, nu börjar vi närma oss slutet, hörni. Ska jag bara göra ett försök att bädda den här sängen. Det är lite svårt när man inte kan gå runt. Det är ju alltid nice, tycker jag, att fixa lite hemma innan man ska dra iväg. Så att när jag kommer hem om några dagar så ser det liksom så fint ut som möjligt här. Det är ju fortfarande lite flyttkaos, jag ska visa er. Men en bäddad säng kunar mig. Jag ska ju nämligen åka till Skåne idag. Mer specifikt Helsingborg. Jag kan verkligen inte. Hem till min lilla syster Felicia. Det blev ju inte skitfint, men det är bättre än inget. Och vad är klockan? 7:15 och idag är det lördag för mig. Jag tror jag kommer åka typ efter lunch, så att jag kommer ha en liten lugn för mig det här hemma. Och så käkar lunch och så drar jag sen. Och igår var jag ju i min gamla lägenhet och gjorde de sista små grejerna i städningen. Det var ju inte så mycket kvar, det var ju typ golvbrunnen, golven, ja, det var typ det, dammsug och sånt. Så att, men det känns jätteskönt att det egentligen är färdigt och att nu är jag liksom klar med den lägenheten och då blir det ett nytt kapitel. Och det känns ju inte hemma här än, det kan jag inte säga eftersom jag inte har kommit i ordning så mycket och bott här bara i typ 3 dagar. Men min känsla är i alla fall väldigt, väldigt bra. Jag känner att jag verkligen kommer trivas här. Men jag tänkte jag kunde visa er lite hur det ser ut just nu. För senast ni såg lägenheten så jag kommer typ inte ihåg. Det var väl bara kartonger överallt. Vilket det delvis är fortfarande. Men det är lite bättre nu i alla fall. Sovrummet har ju inte hänt så mycket. Jag har satt dit en lampa och lite strån. Jag tänker ju att jag ska ha lite så beigebrunt här inne. Jag vill ju verkligen inte ha en grå säng. Jag vill ju hellre att den ska vara bär så att det ska passa bättre. Men det känns så jävla dyrt med sängöverdrag. Eller sänggavelsöverdrag. Eller vet ni någonting? Jag kan ju inte sy själv. Jag har inte ens en symaskin. Men har några tips på vad jag ska köpa för att få den här bär istället? Annars har jag ingenting här inne än. Här i vardagsrummet har jag fortfarande inte möblerat så som jag vill ha det. Och det är ju bara för att det är svårt att möblera själv. Jag vill inte repa golvet. Så att jag behöver vänta tills jag får besök av någon så att jag kan flytta lite och känna av hur jag ska ha det. Så just nu står bara tv-bänken här med massa diverse på. Soffan där och tvn står fortfarande där borta. Jag börjar ju vänja mig nu vid avståndet, men jag tycker ju att det är lite för långt att ha det. Ha tvn på den vägen. Så jag tror inte att jag kommer ha det. Här ser ni alla kartonger som jag har packat upp. Som ligger här. De ska jag köra tillbaka till Johanna. Här är en stor hög av kläder som inte har fått plats i garderoberna. Det är mina byxor. Toppar, t-shirts, underkläder, bikinis, träningskläder. Det har jag inte hittat någon plats för. Här ser ni. Att den ena garderoben har jag packat in typ lite tjockare skjortor och tjocktröjor och sånt. I den här har jag typ lite pyjamas och myskläder. Här har jag hoodies. Här har jag mer tjocktröjor. Så den är liksom knökad. Och min andra garderob är fylld med skjortor och klänningar här. Och här har jag då kjolar och shorts. Och där tog det slut. Så det som jag har haft i den tredje garderoben egentligen är det ju. I min förra lägenhet. Det kommer jag behöva köpa en byrå. Och jag tror jag har listat ut. Nu har jag inte sugit på den karamellen så länge. Så jag har inte bråttom att bestämma mig så. Men jag är lite sugen på att köpa från Ikea. Björksnäs tror jag den hette. Ja, Björksnäs. Alltså både byrån och sängbordet. Så kan det matcha inne i sovrummet, tänker jag mig. Jag måste bara mäta lite och se så att det känns bra. Men det är liksom min första tanke att få in. Jag vill ju helst inte ha vita möbler. Jag är lite trött på det. Jag har haft vita möbler så himla mycket. Jag känner för att köpa sådana i trä. Vad det nu är.
björk. Ja, det kommer jag få skaffa för att det här det här ger mig panik. Och då tänker jag att den skulle kunna stå. För när man öppnar dörren så finns det ändå mycket plats kvar här. Och då skulle den kunna stå här. Och så har jag sängbordet här. Och så kan jag även ha kanske någon spegel över och lite fina dekorationer och sånt. Jag har några kartonger kvar, men inte så många. Det är lite typ prydnadssaker. Skor vet jag inte riktigt heller vart jag ska ha. Lite sånt som ska in i tv-bänken. Ja. Men här har jag i alla fall ställt upp köksbordet och mina stolar. Tycker ändå det känns bra. Jag är lite sugen på att köpa en duk och ha över. För som sagt, jag är lite trött på vita möbler. Kanske en beige linneduk att ha över. Och här finns det ju plats man skulle kunna ha något här. Men jag vill ju inte heller att det ska kännas trångt. Men en hylla, kanske någon tavla. Köket har jag kommit i ordning ganska mycket ändå. Jag ska köpa ett knivställ. För det känns bättre än att ha dem bara så här liggande i lådorna här. För nu ligger det ganska mycket bara så och dräller. Vilket jag kanske inte älskar, men det funkar. Men så här ser det ut just nu. De här är för höga för mina skåp. Så jag vet inte vad jag ska göra med dem. De står där så länge. Det här skåpet fick bli mitt skafferi, liksom matskåp plus lite fat som inte fick plats någon annanstans. Men så här ser det ut just nu. Lite bakgrej här. Fredagsmyset från igår. Inga grejer som är höga får ju plats tyvärr. Och ja, jag skulle ju kunna flytta något hyllplan, men det har jag inte gjort. Men jag tycker faktiskt att det ser bra ut. Jag har ju också nu förstått, jag skulle koka ett ägg igår. Inser då, det var ju liksom första gången jag skulle tillaga något här i lägenheten. Och inser då att jag har induktionshäll. Vilket jag inte hade uppfattat. Så mina kastruller funkar ju inte på den. Så den började typ så här, alltså det funkade ju inte riktigt att laga, det gick att koka ägget, men så jag kommer behöva köpa nya kastruller. De här som inte funkade. Den här hoppas jag funkar, för den här älskar jag. Hur vet man det? Är det någon som vet? Det ska väl finnas någon slags symbol, va? Men ja, så det är ytterligare ett köp som jag liksom inte riktigt hade planerat för. Det är så mycket man ska köpa. Ja, ni kanske också vill se. Gud, jag gör så här round tour nu. Men jag tänkte att det kunde vara kul att se liksom lite hur jag kommit i ordning. Förrådet. Här är ju lite mer grejer än vad som kommer vara här sen. Typ tavlor ska jag ju sätta upp. Lampan. Kartongen har jag inte packat ur än. Men i det stora hela så ser det ändå bra ut nu, tycker jag. Jul och fest. Ja, det är inte så mycket man har. Lite väska där och så får jag plats för mer där uppe. Alla mina vinterjackor och kavajer. Väskor. Det här tycker jag inte känns optimalt. Alltså de här är smidiga, men jag skulle hellre vilja ha knoppar här. Så det ska jag köpa. Ja. Man får ändå in väldigt mycket här. Och tvättkorgen. Så ser det ut här inne. Och sist men inte minst, badrummet. Här har jag inte riktigt heller kommit i ordning så 100%, men har börjat liksom packa upp lite grejer. Jag har ju ändå, även om jag inte har lika mycket smink som jag hade förr, så har jag ändå så här flera paletter och så har jag en del läppstift som jag är lite osäker på att jag ska ha allting. Förut hade jag ju det framme i hyllan, men det blir väldigt lätt dammigt då. Så jag vet inte om jag ska ha det igen. Vi får se. Här har jag börjat fylla upp med lite hudvård, parfymer och så. Tandborste. Smink. Ja, det finns lite plats kvar så att vi får se lite hur det blir. Men det får komma lite successivt. Och nu åker jag iväg också, så då pausas allting. Med att fixa och dona hemma. Och det kan faktiskt vara skönt, för att jag har haft lite svårt faktiskt att så här komma till ro. Utan så fort jag sätter mig ner så bara, aj, jag kan packa upp det, jag kan göra det nu. Och så tänkte jag kanske inte behöver städa lägenheten dagen efter. Så sätter jag mig här och bara, nej, jag måste åka och städa så det är klart. Och
Ja, och igår så var jag väldigt nära på att så här, ska jag inte åka till IKEA imorgon och köpa den här byrån? Och så bara, Sabina, du kommer typ ännu inte kunna bygga den helt själv och lyfta upp alla paket själv. Och jag får inse att jag inte kan stressa fram allt. Oj, nu blåser kläder av här. En lyx är ju tvättmaskinen, och jag tvättade lite igår och hängde ut det här nu i morse. Så det ska torka lite snabbare, men det blåser ganska mycket idag. Inte så jättevarmt faktiskt. Stänger direkt. Ja, nu måste jag äta frukost. Ja, nu ska jag fixa lite frukost i alla fall. Jag får typ frysa in det här, eftersom jag ska borta, det sa jag inte va, jag ska åka till Skåne och vara borta 4 dagar. Så idag lördag tills på tisdag. 3 nätter, så vi slänger in brödet i frysen. Och tanken är ju att jag och polisen ska åka till Danmark. Alltså bara från Helsingborg till Helsingör. Tura lite. Och det känns faktiskt kul, för jag har aldrig varit i Helsingör så. Jag har bara varit i Köpenhamn och Fredrikshamn. Ja, så det ska faktiskt bli kul att göra en liten så utflykt. Felicia har ju en krycka just nu, för att hon har problem med knät. Och då sa jag, men Felicia, då kanske inte vi ska hålla på och göra massa planer och gå runt. Hon bara, men det går bra. Så jag får vara den här stora systern, ni vet, som kommer få säga till henne. Det är ju min roll, vet ni. Men jag längtar verkligen att åka. Det ska bli så mysigt. Tyvärr är Coco, lilla hunden, inte hemma. Och inte Felicia, sambo och Oscar heller. Utan de är iväg. Fuck, alltså det blåste så mycket. Och så kollar jag ner. Fuck, jag tror jag har tappat något där. Fan! Jag måste ner och kolla. Fy fan vad orutinerat. Men gud, jag måste ju ta in resten av kläderna. Okej, okay, note to self. Ha inte kläder på torr på balkongen när det blåser. Ja, borde man ju förstått. Men ja, ja. Då får vi gå på lite klädjakt. Jag tog liksom på mig en hoodie ovanför pianosen. Fy fan vad ful. Flip-flop också. Det var fan inte ens min. Ja, men vad fan. Det var visst någon annans linne. Ja, nu har jag hängt upp det på en stolpe där i alla fall. Jag håller bara på med lite YouTube-grejs. Packa allting. Jag tänker att jag ska ha min iPad och kamera och det i min ryggsäck. För det känns säkrast. För att jag håller på att packa här resten. Jag har packat ganska mycket kläder. Och jag vet att jag inte ska vara borta så länge. Men det är det här, jag kan liksom inte bestämma mig. Vad ska jag på mig och sådär. Och vi vet inte exakt vad vi ska göra varje dag. Så jag har tagit med lite olika alternativ. Underkläder, hudvård, smink och så vidare. Jag har inte stängt necessären än. För att jag insåg att jag måste en snabbis till apoteket och bara hämta ut lite ny medicin. Så jag tänkte göra det nu. Och jag vet att jag har en flyttkartong nere i bilen också som jag kan ta med upp. Det känns ju onödigt att köra den till Skåne. Det är bara silkespapper i. Så det är en... ja, det är inget annat i. Men jag ska ta upp den. Jag har ingen rolig outfit idag, men jag har bara svarta jeans och... Oj, jag har missat en knapp här. Jo, jag har bara svarta jeans och svart t-shirt. Jag tänkte att nu ska jag ju bara köra bil typ 2 timmar lite drygt. Och sen ska jag och Felicia bara typ åka och handla. Och sen
ha en myskväll. Tror jag i alla fall. Så att det får bli en enkel outfit. Och det är ju bara 16 grader idag faktiskt. Frågan om jag bara tar med mig en jacka. Klockan är 16.02. Oj, nu ringer Felicia här. Jag skulle bara dubbelkolla att jag får stå här. Hallå, Stumpen. Hallå, Nussi. Jag ville bara dubbelkolla att jag kan stå här på 287. Står uthyrd. Ja, alltså jag vet inte exakt num. Nej. Men det är ju där. Alltså det är ju bara där ni brukar. Alltså där. Ja, vi kan ta vilken av dem liksom, för att Oskar har registrerat ditt regnummer, så vi kan ta vilken plats som helst där. Ja, men då har jag parkerat nyss. Kommer jag snart? Oskar är inte hemma, vet ni, så då kan jag ta deras parkering. Det gick i alla fall skitbra att köra. Det var inte så mycket trafik idag som det brukar vara. Det känns som det brukar vara mycket mer lastbilar. Låste jag? Ja. Så det var jävligt gött. Ett korsband har gått av i knät. Har det gått av? Ja. Men fy. Det borde fan en rullstol. Den är rolig att man skiter i. Jag tänker, ja, men det går över, du vet. Och sen så gick det ju någon månad. Så sa Oskar, nu får du fan gå till doktorn. För du hade ju ont senast vi såg. Ja. Då gick du ju så här. Ja, exakt. Men då tänkte man. Men då hade du varit på möhippa väl? Ja. Och då hade det gått runt. Exakt, så att jag tänkte det kanske var värre för att jag hade varit på möhippan. Men i alla fall så. Och hon blev lite orolig. Hon bara, varför har du inte kommit hit? För jag hade ju trillat typ en månad innan jag gick till vårdcentralen. Vart var du trillade? Jag trillade ju efter en AV. Ja, just det. Gick ju med just det. 12 cm klackar. Varenda gång men det kan du inte göra. Så ramlar jag. Nej, så nu är det förbjudet. Nu slänger du får jag som klackar. Jag har ju max såna här nu. Ja, det går inte längre. Du måste inse att du är gammal nu. Ja, jag vet. Jag börjar bli närmare 30 liksom. Så var har du kryckan då? Den här i hallen. Men jag har fått... Let me see that sexy motherfucker! Så har du snackat med den här burkaren till som en värsta tant. Ja, så här går jag. Här kommer jag. Ja, då har vi bara varit och handlat lite. Lite cola, lite godis, lite frukost. Och nu ska vi äntligen äta de här goda köttbullarna. Vad är det för färs? Blandfärs? Nice. Ja, med spaghetti. Lite wine. How romantic. Yes.
på nu. Tända lite ljus för extra romancy. Det känns som att det ska börja regna snart så vi kan ha lite cozy time. Pyjamasen är på. Vi ska kolla på skräckfilm. Men först vill Felicia visa upp sina plantor. Kan man få se? Vad roligt. Åh oh, jävlar, det är en helt ja. Jävla... Så fattar du, jag bara, okej okay, men jag sätter lite paprikakärnor. Och nu har jag ju för fan men ingenting av det här var ju här när jag var sist. Men kolla den här paprikan alltså. Har ni fått någonting ändå? Några frukter? Här är små, små gurkor. Med fina blad va? Mm. Och här är oregano. Mm-hmm. Kubansk oregano. Och här är popcorn. Oj. Men det roliga var. Mm. Vi satte ju en popcorn där. Kolla. Oj. Så stor. Och här tror jag det kommer komma en majs. Man kan inte ens ta hand om ett jävla elefantöra. Fint. Nej, det var ingen elefant. Nej, det var mer en häst. Ja, nu ska vi kolla på The Invisible Man. Yes. Jag började kolla på den för ett tag sedan men jag såg aldrig färdigt. Så nu ska jag och Felicia titta på den. Vi borde tända lite ljus. Det är lite småkyligt faktiskt, det är ganska gött. Eller svalt. Och så blir det även lite bacon snacks. Mm. Sen på bio. Ja, då har vi kollat... Det känns som jag fick ett hår i halsen. Nu har vi kollat klart på filmen. Den var faktiskt bra. Lite läskig. Och nu ska vi sova. Här har vi bäddat min lilla madrass. Så här ska jag sova. Oh, nästa vlogg så får ni hänga med på lite äventyr. Här i Skåne. Och eventuellt när vi åker över till Danmark. Kika in imorgon för då kommer sista vloggen i vloggveckan. Video nummer 7. Men tack så jättemycket för att du har kollat hela vägen hit. Puss och kram. Vi ses när vi ses. Ha det bäst. Hejdå!